Var bor du? Jag bor i Eskilstuna. Hur Hus stor lägenhet har ni? 4 rum och kök. Har du eget rum? Ja, det har jag. Vem bor du med? Jag bor med min mamma. Är ni fler i familjen? Nej, det är bara jag och min mamma. Mina stora syskon är vuxna, fast de har flyttat. Trivs du? Ja, jag trivs väldigt bra. När ska du flytta hemifrån? Jag är 14 år. Jag måste studera och få jobb först. Så kanske när du är 20 år? Ja, kanske. Har du något husdjur? Ja, vi har 2 katter och en hund. Oj, det var många djur. Ja, vi tycker om djur. Är hyran hög eller låg? Mamma säger att vi har hög hyra. Oj, är den jättehög? Ja, men vi bor fint och vi trivs. Så ni vill inte flytta? Nej,